hockeyn. De spelar den bästa hockeyn i hela internationella hockeyn. Och för att de spelar bra hockey. Mot Sengkvarn i Tjeckon så har du vår internationella team. Vi behöver också ha till det. Det var nivå för NHL. Ända sen jag var liten så jag och pappa hejade på tjeckerna. Vad man ska utkippa genom tjeckerna. Och mina syster och mamma har hejat på Sverige. Det är maminka av Sverige och Sverige. De har sagt att kvinnor inte bor på Så vi var tillskickade till källaren för att titta på tjeckermatcherna. Kunna få oss att gå övervåningen och titta på... De har varit inne vid mig. Jag har sett vem som skulle vara skrattiga. Det är inte det vi har att följa lite kron. Man gör kanske tjeckermatcherna följa Sverige. Dottor Jesus!